gäller att ha fokus på rätt saker. Samuelsson får inte upp pucken. Så får Gardell med sig en billig interference på Weisskog. Ja, den där var ju klippt jävla oduglig att ta när jag får säga mitt. Vad fan hittar han den någonstans? Ja, jag blir förbannad. Gelkander är inte killen man tar ett snack med. Han blir han på matchstraff. Snyggt, Gelkander. Snyggt. Visst är det så att man får ju de domare man förtjänar. Men det skulle kännas betydligt tryggare och mer rättvist om domare faktiskt kan ta ett snack om. Det är en kille som åker av. 47an, va? 47. Och sen 2 slashing. Det är lite alltså, respektlös av Bjelkander här att han inte ens vet vem man visar ut. 47an, va? Dahl lägger man ner den. Pettersson får en ny chans. Tacklas han av Nilsson. Som åker ut på den. Nej, men lägg om. Alltså, vad är det här? Vad gör domaren? Vad gör han för något? Han tar för charging. Åh, herregud, vilket lotteri. Snacka om att vilja vara i centrum. Tusken till Eriksson. Eriksson får inte med sig den. Samuelsson är själv. Nej. Rundqvist åker 2 minuter för tripping, men han skiter i det och går hem istället. För det ja, jag vet inte. Jag tycker... Vi kan ju ta och tycker jag bränna ut en DVD-skiva till Bjelkander. Lite utbildningssyfte hur man inte ska göra. Tack bakom mål. Uppbackas hårt. Devin trannar pucken. Det var kamp. Det är inget att protestera om. Spelar man fel. Här har Eriksson. 3-2 läge. Samuelsson också. Jesper Samuelsson skjuter. Där det var 1-0 Jesper Samuelsson! Det var vackert. Det var... Du brukar säga det. Det var ett mackepass. Kan hitta luckan mellan benen på Jonathan Bjure. Vi testar den här ledningen med 1-0 efter 6.46 spelat. Och det var precis det här som hemmapubliken ville ha. Det hörs och det syns. Och som sagt, den här första formationen med Samuelsson, Eriksson och Bankilos in ett riktigt bra. Likaså Lihagen Gunnarsson. Ja, det är kul att se precis vad som behövs. Man ska ha i åtanke att Vita Hästen hade ju inför matchen i onsdags inte spelat på 17 dagar. Det kan ju sätta sig sina spår. Ja, lite på Mellis här. Ja. Fin styrning, ja, då. Ja, riktigt bra styrning. Han på den Brage, tror jag. Ja. Inte över den. Oh, ja, fina han lyckas... Skottläge, skott där. Var det pucken? Ja, det är ytterst nära att vi spelar om. Ja, Mattus lägger inga fingrar emellan utan slår den till icing. Ja, verkligen stökig situation framför Brage som ändå gör det bra och lyckas få ben och armar och rädda den där pucken. Ankelius då, får inte med sig den. Ja, bra boxplay nu av Risby. Ja, här kommer Samuelsson också, men lyckas skapa något sista 15. Samuelsson hittar fram till Marcus Eriksson till Bankelius. Bankelius skjuter i mål, 2-0, Henrik Bankelius. Nytt assist, Marcus Eriksson. Efter ett mackepass, ja. Samuelsson även gör det bra när han tar in pucken i zonen och Vita Hästen gör mål i powerplay på nytt. Detta efter att Visby faktiskt har fått ganska bra koll på Vita Hästen i uppspelen och lyckas avvärja det mesta. Men då kommer de här killarna och lyckas med det under. 2-0 till hemmalaget efter 17 minuter, 19 sekunder spelat. Powerplay. Ja, vad gott om tid han fick på sig där, Henrik Bankelius. Ja. Han tar emot, han har siktat och till slut prickskjuta in den i stort sett. Stackars Bjure låg vid andra stolpen och inte kunde komma över riktigt. Missförstånd mellan Pettersson och Ottosson, men då är väl... Onödigt. Så är William Wallén liggandes. Ja. Och så är det fullt kalabalik. Ja, det är riktigt ilsket där nere nu. Det... Wallén blir... Ja, nu kommer Jocke Pettersson också. Det är William Wallén som har en liten dust. Nej, förlåt. Niklas Oksson som har en liten dust med nummer 9 i Visby Roma. Oskar Lundberg. Och Pettersson och Devin är det, va? Ja. Nej, det är det inte. Pettersson och Gröndal. Gröndal var det, ja. Nummer 42. Pettersson har lyckats få av Gröndal hjälmen lite grann. Det var det inte heller. Nej, var det inte det? Niklas Dahlberg är 14. Ja, förlåt för...
Vi har också haft uppehåll 14, på 41, 42, ja ni fattar. Ja, vi ber om ursäkt för det, vi ska göra jobbet bättre. Eriksson. Eriksson söker passning. Hittar här till Matushkin. Lägger den på mål. I mål! Ett höstlöv som singlar in Maxim Matushkin. Jag undrar om inte Sonsson var aldrig på den kanske. Jag vet inte, men han ser ju ingenting där Jonathan Bjurman. Det är 3-4 man framför och den. Ja, Maxim som får det målet. 18-59 spelat. 3-0 till hemmalaget i powerplay. Återigen ett powerplaymål. Och kvar i båset får ju stackars Andreas Gröndahl sitta. Ja, det är tungt nu för Visby. Vi ser här på reprisen att Eriksson håller i, hittar fram till Matushkin som han bara lägger ner den där och det är ju Visbybacken som duckar där. Ja. Han ska nog inte få allt för mycket beröm av Bjurö i pausen. Nej. Matushkin dansar på blå. Ja. Han har tur i hemmalaget. Så åker två Visby-spelare ihop och Marcus Eriksson ensam med Bjurö. Nu är klar, han fått till en bra träff där Marcus Eriksson på pucken. En farlig situation. En duffa pucken som man brukar säga. Man känner som att man träffar på ovansidan i stort sett. Eriksson med bra fart, utmanad. Fina dragningar. Och Eriksson. Ja, lyckas hitta fram till Samuelsson. Och här då, skott. Oj! Nu är det klara Björklund på returen. Tungt skott av många Hasser. Ja. Wallén. Han är överallt. Det finns ju sparkapital i en sån spelare som Wallén också som kan bli ja, till. Kolla här, William Wallén fri med Bjurö. Wallén. Ja, så får han inte upp pucken där, men sagt, det studsar inte riktigt William Wallens väg. Nej, det har inte gjort det på ett tag. Jesper Samuelsson för Vita Hästen. Norin. Spiken i kistan, här ska den komma kanske. Samuelsson. I mål! 4-0 Jesper Samuelsson. Återigen en påpassning från nummer 20, Marcus Eriksson. Ja, precis när du sa det, kommer spiken i kistan så ja, mycket riktigt. 4-0. Ja, Jesper Samuelsson, 2-målsskytt idag. Uppförsbacken för Visby Roma. Ja, det är tufft nu. Riktigt tufft. Gardell som var otroligt pigg i första och andra perioden i alla fall. Ja, på något sätt så det här, känns det som att det här är Vita Hästens styrka. Att, oj, här har vi ett läge för Peter Nylander. Peter Nylander är fri med Bjurö. Peter Nylander. Gubben kan! Den där rutinen släpper man inte lös. Det kanske inte går fort. Det kanske inte är det mest tekniskt avancerade. Men nog passen får han in den ändå. Och Vita Hästen kommer spela kvar serien till Allsvenskan för andra året i rad, vågar jag säga. Det är high five du på, va? Lihagen. Gunnarsson. Han får med sig pucken. Oh, och i mål! Tegel. Henrik Tegel gör sitt första mål i Vita Hästen. Styr in den med skridskor. Ja, det stämmer. 6-0, powerplay. Det var inte på det på så sätt jag tror att Henrik Tegel skulle göra sitt första mål. Det kanske inte var det absolut vackraste han har gjort någonsin heller, men så viktigt ändå kanske för hans egen del. Han är ju faktiskt hitvärvad för att göra mål. Ja, kan inte. Han vet inte om själv först att han har gjort det där målet. Stackars Jonathan Bjurö som får se 3-0, tre puckar släppas förbi sig även i period nummer 3. Och man har senare sett att Visby Roma har en bra grund att bygga vidare på. Ja, absolut. Man har ju ett härligt lag. Se vad Henrik Larsson hittar på. Ja, så nära att den drar inte hem också. Och där är matchen över. Kvalserie. Grattis Norrköping, grattis Vita Hästen. Jeff Jakobs drar något glädjeskutt där borta i båset. Ja. Ja, det är starkt att vinna med 6-0 också. Ja. Nu förvisso så de här tre sista målen i period nummer 3. De kommer ju utav att Visby Roma inte riktigt orkar. Man har inte bredden. Lite turligt på vissa mål, men ändå. 6-0, man lyckas hålla nollan i match, eller säsongen hittills viktigaste match. Och vem gör det? Jo, den sent inlånade målvakten från Malmö, Axel Brage. Eriksson. Framför mål finns Bankelius. Matushkin skjuter där. Oj, den får Bengtsberg lite problem med, men den går över. Han styr den upp över. Bankelius på nytt. Två mål senast.
Matuschkin här. Eriksson. Marcus Eriksson skjuter där. I mål! Ett av Marcus Eriksson! 3-31 spelat. Hemmastående nummer 20, Marcus Eriksson. Mål i Pautey mot Tröjungby. 1-0. 3 minuter, 31 sekunder. Himmelstelundshallen exploderar. Och det var en hel del folk framför Bengtsberg där. Både hemma och borta spelare. Vi ser här hur Marcus Eriksson lämnar över till Matuschkin. Matuschkin som lägger tillbaka och han smyger in i banan och snättar in en handledare där. Ser ingenting Bengtsberg, det är ju tre man framför. Ja. Erkar spelar liggandes. Jack gör den här för att spela fysiskt. Amir baller pucken, lägger den på mål där. Mål! 1-1. Jajamän. Inget snack. Tar på en spelare på vägen. Bortalaget har kvitterat. Vitastens 1-0-ledning. 1-1 nu. 9 minuter 58 sekunder. Vem gjorde målet? Skottet är från Viktor Amir i alla fall. Samma stund som Vitastens fulltalet i stort sett. Ja. Det har varit lite stökigt där ett tag med spelare som låg och stod och... Ja, den träffar ju den ligg... Ja, snyggt. Lägger den på mål. Det är farligt. Kan vända här kanske. Jesper Samuelsson lägger fram den mot Marcus Eriksson. Marcus Eriksson är fri. Marcus Eriksson i mål! 2-1 Marcus Eriksson! Marcus Eriksson. Lämnar man inte fri med en målvakt. Det såg vi prov på här. Han gör sitt andra mål i matchen. Tittar på talleringen med 2-1 efter att Marcus har blivit frispelad av nummer 10, Jesper Samuelsson. Klart att vi kanske skriker lite väl upp ibland, men ja, det är för Norrköping helt enkelt. Baritalis är det som stressar högt. Här kommer Lihagen. Det gäller för hemmalaget att få Vankelius. Till Lihagen. I mål! 3-1 Niklas Lihagen, assist Henrik Vankelius! Vita hästen är dödligt effektiva i powerplay. Det jag skulle säga precis innan det där hände, det var att det gäller för hemmalaget här att etablera ett spel i Ljungby zon och få tryck mot Bengtsberg. Jag hade inte så långt riktigt, utan kapten Niklas Lihagen såg till att stänka in den där 3-1 i powerplay. 7 minuter och 46 sekunder spelat, period nummer 2 i Hinslundshallen. Hold position. Bra jobb av den här kedjan nu. För hemmalaget det. Gardell mot Sanoski. Oj, fina dragningar av Gustav Gardell. Lämnar bakom ryggen. I mål! Är mål! Det är 4-1! Det är Peter Nylander som är 4-1. Eller är det Victor Torstensson? Jag ser inte. Jag är blind. Jag blir blind. Victor Torstensson tror jag vispar in den här till slut. Och hemmalaget ökar på sin ledning till 4-1. Men efter att Dröjung har tagit en timeout. Där man efter den kom igång med ett riktigt bra tryck mot Vita Hälften. Men faller allt. Oftast igen på ett spelvändning. Och att kedjan med Torstensson, Gardell, Nylander har grisat till sig det där målet mer eller mindre. Domarna bedömer att Norin kunde ha tagit den. Ja, det gjorde de rätt i. Till Norin och Erker spelar här. Oj, farligt. Bra läge här, fint. Och vi mål. Ja, man kan 3-2. Bara vända in den där och det är helt riktigt snyggt. Otroligt vacker pass där och bra uppfattat. Ja. Men sämre uppfattat av hemmalaget där som tappar Rocco helt och hållet. Det finns Rocco som gör den kassen. Han väntar ut Brage, går runt och lägger in pucken i öppen kasse. Kyligt, riktigt kyligt. Där ser vi hur man... Ja, den där passningen där är ju riktigt vacker. Eriksson. Vilket till Samuelsson. Jösses vad de hittar varandra bra. Här kommer Vankelius också. Henrik Vankelius skjuter där. Fin parad av Bengtsberg. Riktigt bra räddning. Han sträcker ut den i benet och gör en kanonräddning helt enkelt. Erik Norin då, vad hittar han på? Hittar inte Vankelius som är i mål! 5-2 Henrik Vankelius! Vilken assist av Erik Norin! Hur kan man släppa en motståndare precis i näsan på Bengtsberg där? Taffligt agerat av Trojas försvarsspel. Riktigt taffligt. 5-2 till hemmalaget. Så detta efter att Troja Ljungby släpper Henrik Vankelius i näsan på Kristoffer Bengtsberg. Amir istället. Passningen. Vem lästes? Pucken kvar i zon dock. Tegel. Här. Brage på den. Returen. Han fångar den också. Hur tar han den där? Kolla. Jag vet inte fram med reprisen direkt. Axel. Han slänger sig på rygg som någon, jag vet inte vad han gör. Flaxar till och sen sträcker sig efter returen. Riktig flaxräddning. Jag vet, nej. Han har tur helt enkelt. Ja. Det ska man ju ha ibland. Han sträcker sig här efter returen.
där sträcker han sig, når inte. Ja, då lägger man på rygg istället och lyckas. Och sen rinner pucken ut någonstans i bortre änden av målet. Tegel. Ja, lyckas inte. Han skarvar ut den. Försöker sparka ut den, lyckas inte. Bra tryck av Troja. Oj, vilket mål! Vackert mål! Oj, oj, oj! Nettelblad är det som bara hänger in den från blå. Jag kan man tycka att den skulle Braga bättre koll på. Jag såg inte hur pass skymd han var. Var det inte Gustafsson? Nej, Nettelblad. Riktigt. Ja. Hängde in den som sagt. Titta här får ni se. Och Tegel som misslyckas med att få ut den där och han bara sopar in den där. Ja, vackert. Vi har ju sett Vita Hästen i Division 1 och deras tredje perioder har mångt och mycket varit riktigt bra. Nu väntar ett mål. Där är mål. Oj, Sigga Pavlin hänger. 5-4 efter 38 sekunder. Där snackar vi placering och oerhört viktigt för bortalaget tror jag Ljungby. Tungt mål för Vita Hästens del. Riktigt ja, tungt. Absolut. Nu gäller det att stänga till här. Det var ju dit jag skulle komma. Med tredje perioden. Men nej. Snacka om klass. Kolla här får ni se. Vunnen tekning i anfallszon. Släpp till Pavlin som bara moppar, siktar och hänger in den. Pavlin ställt vid testen ser trött ut. Ja. Då är det 18 minuter kvar att spela. Här har Bankelius fram mot Marcus Eriksson. Gratis läge. Marcus Eriksson till Samuelsson. Till Eriksson. Mål! I mål! 6-4! Vilket jävla drömmål av Vita Hästen! Klapp, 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 klapp. Marcus Eriksson står för sitt tredje mål ikväll efter ett makalöst assist av Jesper Samuelsson. Förarbete även från Henrik Bankelius. Den här trion, vilket lag ska kunna stoppa den här trion? Kolla, man dräller med pucken. Bankelius lägger fram till Eriksson. Eriksson passar Samuelsson. Samuelsson säger tack för det. Här har du tillbaka han och Bengtsberg han står och snurrar i. Ja, och Sigga Pavlin är precis urkinnig på sig själv. Bra fart på Jonsson, fina dragningar, utmanar Otto Jax. Jonsson söker första, tar hjälmen på Brage. Oj, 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 till slut är mål. 6-5. Och till slut så ringer det i boxplay. Som sagt, onödiga utvisningar straffar sig. Och att det skulle bli 9 mål i den här matchen, förlåt, 11. Det var nog ingen som kunde tippa på förhand. Nej. Men Ljungby tar äntligen tillvara på sitt powerplay efter en stökig situation. Ja, det är fint. Fint uppfattat där. Nu är det att jobba hem. Gunnarsson fixar det. Håller pucken i zonen. Nylander fram mot Norin. I mål! 7-5 Erik Norin! Vad är det här för match vi ser? Vad är det som sker? Jag förstår inte. Nej. Allting går ju in. Helt otroligt. Men vilka lägen Vita Hästen får, vilka bjudningar de drar ju nu. Ja, båda försvaren går ju bort så här gång på gång i stort sett. Vi ser ju här, jag vet inte riktigt. Det är ju Gunnarsson som gör det bra som håller pucken i zonen. Ja. Och sen Nylander ser ju, vad är det för backchecking? Vad är det där för försvarsspel? Ja, Tomislav Sanovski. Det är ingen försvarsspel. Det där tror jag inte Paul Thompson blir nöjd när man ser match-DVD:n och det är förlust här ikväll. Den där borde ju blåsas av med tanke på att den går faktiskt på plexet som är in till utvisningsbåset. Insidan då så att säga. Norin nu åktuell med Mattias Nilsson. Nilsson tar andra pucken, hittar in framför kassen. Läge här, nytt läge. Inte mål. Samtidigt som det är helt... Stoppar spelet, då man stoppar spelet. Vi har en spelare som ligger... Aj, aj, aj. Hur gick det där? Hur gick det där? Tursken, va? Nej, det är inte. Nej. Aj, aj, aj. Gunnarsson. Gunnarsson ligger utslagen på isen. Den där situationen ska bli intressant att se igen. Sjukvårdspersonal, tack. Marcus Gunnarsson är helt utslagen. Vi ser här, Gunnarsson kommer här i mitten, nummer 18. Oj, aj, det där! Det där ska man ta en... Fy fan! Vidrigt agerat av Troja-spelaren. Riktigt var vidrigt. Var det nummer 90 det där? Ja, vi kan ta reprisen igen. Vidrigt agerat. Hoppar in tackligen mot huvudet. Fint, fint spel. Här ser vi situationen igen. Marcus Gunnarsson, nummer 18 där alltså. Bara följa till höger i bild här. Nej, det är Nettelblad. Nettelblad är oj, oj, oj.
Det osar kring Brage nu. Så ja. Fastnar pucken där på domaren i ringen. Spel 6 mot 5 alltså. Pettersson gör vad han kan för att rensa ut den. Lihagen lägger ut den till Tegel. Henrik Tegel. Henrik Tegel lägger den i mål! Jajamän. Henrik Tegel 8-5. Henrik Tegel. Han som anslöt från Skövde inför matchen mot Triff i den sista omgången av Arlettan. Sätter spiken i kistan här mot Troje Ljungby. Vita Hästen tar 3 poäng och har fått en kalasstart på inledningen av kvalserien till Allsvenskan. Ja, det måste man säga. Jag är ledsen Niklas, jag måste lämna dig lite grann förtid. Jag har en presskonferens som jag ska styra upp tydligen. Jag trodde vi skulle göra det ihop. Och nu kan jag påstå att Vita Hästen har besvingat Allsvenska Troja på 3 poäng i afton. Yes. Ner gör man kan, lämnar över här. Det blir inget mer Karlsson. Där är matchen över. Och tre poäng. Nettelblad visar med sitt tilltag att fegisar är förlorare. Det fega tilltaget, det är det jag kommer minnas tyvärr från den här matchen. Ja, annars så tar vi med oss 3 poäng. Gläds över det. Jag tror att Troja kommer vara med i resten av de här allsvenska platserna. Det är många lag som kommer verkligen. Ja. Det blir tajt det här. Andersson. Här kommer man igen med Palmbjörk. Nytt skott som täcks undan av Marcus Eriksson. Kvist. Skott som Brage klarar. Ja, den ska han ta också. Han såg skottet hela vägen. Desimone. Fina dragningar, en backhand avslut. Brage har inte koll på returen, lyfts utanför. Farligt på nytt här, styrning i stolpen. Klockrent i stolpen. Otrolig fart i mittzon där. Tegel lugnar ner. En kul Lihagen med pucken, hittar in på mål. Det var 1-0! Det är mål! Det är Linus Näsström! Näsström i målet. Och vet du, Näsström fortsätter att vara väldigt giftiga i sitt powerplay. 15-58. Ja. Vet du, Näsström ledning 1-0 powerplay. Linus Näsström, assist Niklas Lihagen. Ja, han slänger in den där och studsar och far lite för Raycroft. Och vem är det där? Jo, nummer 8 Linus Näsström och brunkar in den mer eller mindre. Marcus Eriksson tekar. Låga tekningen där, Holberg gör vi. Ja, Törnberg trampar in i zonen. Vi testar, står och sover lite där. Törnberg med ett skott i plockhandskans Brage. Där, man tog nästan förgivet att Björklöven inte skulle gå på anfall där. Men ja. Då kommer ett pass till Törnberg som står över. Undrar varför man skulle tänka så egentligen. Det är märkligt. Kim Karlsson, vad hittar han på? Fram här. Trångt nu, riktigt trångt framför mål. Kan vi backa skott? Nej. Sandgren, Holberg skjuter där. I plockhands, vilken räddning. Brage sträcker ut stort. Karlsson. Fint pass över, men Sandgren når inte den. Nej. Karlsson på nytt. Han styr och ställer här i powerplayet. Vart riktigt bra idag hittills för Björklövens del. Ja, alltså Sandgren skjuter där. I plockhandsken hos Axel Brage. 56 sekunder kvar av powerplayet. Vi tar snett tillbaka tryckta i boxplay, men Axel Brage kliver ut stort här i den andra perioden. Ja, det måste man verkligen säga. Hitta passning här. Från kassen, Matuskin Ettri. Eriksson kliver ut på Holberg. Läge här då, kommer skott i plockhandsken hos Axel Brage. Det känns som att vi tittar på repriser där hela tiden. Ja, fjärde gången han plockar en vass läge. Uttjatad fras, men han är i zonen. Ja, det stämmer. Tar hand om pucken också. Hittar han på en ensam. Breder och vänder. Hittar han för alternativ. Han hittar här till Erik Norin som skjuter där. Bra parad av Raycroft. Ja, verkligen. Farligt här nu. Ja. Snurrar man bra, Björklöven. Palmebjörk ser upp här. Palmebjörk, fina dragningar, bryter in på kassen. Brage klarar. Ja, ligger Brage folk ligger överallt. Ja, Gardell chippar bara ut den i mittzonen. Ja. Vi har 20 sekunder på det på Björn. Man får inte ge John Palmebjörk de där lägena när han bryter Nej, in på kassen. Nej, verkligen inte. Där är Brage bra med i första läget. Och Palmebjörk på nytt. Bra läge här. Patras man upp i skottögonblicket. Ingen utvisning, säger Peter Lyt. Utman sida. Varg på blå. Här har Kim Karlsson skjuter där. Returen helt öppet. Miss. Matursken får inte ut pucken. Björklund var det. Samtidigt som vi testar alldeles strax i fulltalet. Kim Karlsson hittar över här. Skottläge. Skott i mål! 1-1! En riktig kanon från Fredrik Sandgren. Vi har 1-1. Vi testar kan till slut inte stå emot i boxplay. Nej. Det säger sig själv, det går inte hur många gånger som helst. Och i samma stund som Nils Näsström kommer ut på isen så kvitterar Björklöven 1-1 nu. Nu jäklar i match. Och i Piteå har bortalaget Kallinge-Ronneby
gasar på rejält. Man sätter både 2-4 och 2-5. Drage stoppar bakom ett mål. 15 sekunder kvar. Vitesten lär nog inte få utdelning på det här powerplayet. Här kommer Samuelsson med fart i alla fall. Bra fart på Jesper Samuelsson. Lägger in till Bankilius. Eriksson istället. Går till pucken. Det är mål! Det är 2-1! Marcus Eriksson sätter 2-1 på Vitesten! 3 sekunder innan Tingsryd är full. Innan Björklund är fullt dåligt. Himmelslundsallen exploderar. Jag är extas! Vad ska man säga? Full utdelning på de två powerplay man har. Och det är som sagt, du nämnde det förut, special teams. Man gör 3 boxplay man klarar av. Man får kapitulera i det fjärde, men kommer tillbaka i ett powerplay 2-1. Marcus Eriksson i alla fall. Vi tekar återigen neråt Brage, liknande jagen tekar mot Kim Karlsson. Kim Karlsson som har varit den mest framträdande i Björklöven idag. Det tycker jag. Vinner även tecknet till senaste målskytt i Björklöven, Sandgren. Karlsson har pucken. Skjuter där. Retur. Mål! 2-2. Varg hänger 2-2 i powerplay. Jajamän. De onödiga utvisningarna straffar sig som sagt. 10-0-4. Björklöven har kvitterat till 2-2. Vilken match det blir. Ja. Jag tror inte Brage såg mycket på den inte. Björklund visar bra moral, man hämtar upp underläget 2 gånger om här nu. Ja, verkligen. Ner i runden, här finns Bankelius. Vinner inte den duellen. Andersson är istället, slår sig fast pucken på tiden och går även han. Bankelius kommer loss med pucken. Eriksson med ett fint pass till Maturskin. Maturskin håller in i skottet, skjuter där. Breakoff klarar. Ja, kallt av Maturskin där och invänta Björklunds spelare som lägger sig ner. Vitesten är ganska nöjda med en pinne här i alla fall. Sett hur matchbilderna sett ut. Otto Jaksch, det är inte över än i alla fall. Mycket kan hända. Jesper Samuelsson lägger ner den. Raycroft stoppar upp. Bankelius. Holberg, Samuelsson stänger sargen. Bankelius tar hand om pucken. Henrik Bankelius till Björklund. Skjuter där på täckan i Björklund. I mål! Det är 3-2! Byter 39 på klockan! Björklund gör 3-2 för Vita Hästen! Det är 20 minuter kvar! 20 sekunder kvar! Det är helt otroligt! Det tar på en Björklövens skridsko och går in i öppen kasse! 21 sekunder kvar! Vita Hästen gör 3-2! Mina damer och herrar, för att presentera Niklas Lekander. Ja, det där är ett tungt mål. Riktigt tungt mål. Oj, oj, oj. Kim Österlundsallen exploderar, gott folk. 4-3. Jösses, vad är det här? 1-0. Vita Hästen vinner 3-2 mot Björklöven efter ett set mål från Kristoffer Björklund. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Helt otroligt. Himmelslundshallen är extas. Vita Hästen firar som om de vunnit SM-guld. Hela hallen firar. Otrolig stämning i Himmelslundshallen. Jag älskar ishockey. Jag älskar dig Martin. Jag älskar Vita Hästen. Jag älskar Kristoffer Björklund. Jag härligt, älskar Niklas. Alla här. Härligt Niklas. Ja, jag blir nästan tårögd. Fan alltså. Helt otroligt. Allt studsar Vita Hästens väg. Makalöst. Ja, det handlar ut om det. Jag menar, Björklund har kommit tillbaka 2 gånger i matchen. Man har spelet. Man har tyngden, men man lyckas inte i de 2 första perioderna att sätta ett riktigt ett ledningsmål. Man lyckas inte. Däremot kommer man tillbaka genom 2 onödiga powerplay som Vita Hästen sätter sig. Sen kommer den här slumpucken inramlandes bakom Andrew Raycroft. Oikarinen, Johansson. Oikarinen skjuter för passningen. Mål 1-0. Inga konstigheter alls. Netterberg är det som är rätt nåt tingsrut. Ja, står det helt ensam där borta. Spelet pågår på andra sidan. Och kan man lätt vända över och så skickar han in den. Netterberg. Tingsrut av ledningen. 0-1. I spel 5-3. Det hann inte gå alls mycket tid där. Nej. Det är ett mycket vackert pass från Jarkko Oikarinen där. Juntinen. Här har läge för Holst. Passar över. Skott i mål. 2-0. Niklas Johansson. Bra sekvens av borta laget. Riktig balja. Ja, 2 mål i powerplay. Alltså både 5-3 och 5-4. Riktig kalasstart för Tingsryd där. Det måste man verkligen säga. 12 minuter 59 sekunder spelat. Otroligt fint skott han får på det. Catch på nytt. Här är Lee Hagen. Vänder över här på Otto Jaksch. Otto Jaksch. Lindvall klarar. Ja, vacker plock av Lindvall. Där är han med.
Han sökte passning där Jaks, men var bra försvarsspel, så han tvingas till ett avslut i stort sett. Och Lindvall är ju stensäker med sin klockhandske där. Jajamän. Ja. Juntunen här. Över till Johansson. Skjuter där. På täckande. Läge här. En mål. 3-0. 3-0. Juntunen är det som gör 3-0. Vita hästen är bedrövliga i boxplay just nu. Samtidigt som Tingsryd givetvis gör det väldigt bra. Tommy Juntunen gör 3-0. Ja, de tar tillvara på chanserna. Och så sätter man om. Det är mycket viktigt. Hemmalaget ser inte nonchalant ut, lite slarvigt, man är inte med riktigt och det straffar sig direkt. Det är kvalserier det handlar om, det gäller att vara på tå. Och det är man inte. Tingsryd gör det väldigt bra som lyckas ta tillvara på de chanser man får. Johansson vinner teckningen, men Matursk inte landar pucken. Chippar ut den i mittzonen. Kommer Bankelius, lämnar över för Marcus Eriksson. Marcus Eriksson skjuter där, Lindvall klarar med klockhandsken. Släppte retur, visste inte riktigt vart han hade pucken där. Johansson. Spelar fel, kommer Samuelsson. Jesper Samuelsson skjuter där. Oh! Nej, där är inte. Den går utanför. Ja, förlåt mig. Kommer Ottosson. Wallén är fri. William Wallén mot Lindvall. Wallén. Fin parad av Lindvall. Vilken räddning han gör. Makalös räddning av Lindvall. Verkligen fint. Där får han sträcka ut ordentligt. Samuelsson. Här till Wallén. Wallén med bra fart. Utmanar. William Wallén skjuter där. Lindvall klarar. Björklund. I mål! 1-3! Kristoffer Björklund lossar stora kanonen! Ja, han kommer bra där på bortre och retur från målvakten Lindvall som kommer precis ut där Björklund kommer farande och lägger an och med bra löd i bössan så skjuter han mål. Om det var något som kom farande så var det den där svarta gummitrissan. Det stämmer. Lindvall har stått emot, gjort många fina parader, men den där lyckas han inte klara av. Han har ju lite otur med studsen som går ut till en anstormande Björklund som sätter sitt andra mål för Vita Hästen. Ja, 1,5 minut kvar att spela. Här har Norin, får med sig pucken, tar sig loss. Erik Norin till Matursken, här finns Samuelsson, skjuter där. Returen, i mål, i mål! 2-3, 18-38, Marcus Eriksson, vem annars? Ja, helt otroligt. Mike Eriksson kliver fram och skickar in den där med 1 minut och 22 sekunder kvar att spela. Det är reducerat igen, 2-3 nu. Oj! Och från någonstans så kom Niklas Lihager in på isen också. Jag vet inte var han kommer ifrån. Markelius jobbar till sig pucken. Här finns Eriksson, Marcus Eriksson. Matursken till Samuelsson. Matursken, Samuelsson. 1 minut kvar. Eriksson här, Eriksson. Mål! 3-3! 3-3! Marcus Eriksson! Helt sanslöst Marcus Eriksson, vad gör han? Va? Vad gör han? Makalöst! Tingsryd har alltså 3-0 in i period nummer 3. Och vad är det som händer? Jo, nej, tjena. Marcus Eriksson bestämmer sig för att nej, det här ska vi vända på. Då kliver han fram, kungen av himpan. Ja, men han har farsan tröja hänger i taket. Jag tror hans tröja kommer hänga där ändå också. Det är ju så intelligent av honom att han drar en isare där. Ja. Kommer Samuelsson sparkar med sig pucken. Eriksson istället. Marcus Eriksson rundar. Eriksson. Lindvall klarar. Han tar hand om returen. Samuelsson. Så isar Samuelsson. Så kan det vända åt andra hållet. Ja, 2-1 läge. Nilsson och Johansson. Fint pass över. Johansson kan inte skjuta. Ja, Morgan Hassel är där och stör den passningen. Bra gjort. Norin. Erik Norin lämnar till Lihagen. Niklas Lihagen. Lägger den över där. Och utanför, via touch tydligen. Och teckning Tingsryd zon, 2 sekunder kvar. Ja, nu var på den också Lindvall. Fångas upp av Lihagen. Pucken till Björklund. Kommer Vita Hästen. Ja, Lihagen, bra fart. Lihagen utmanar Nilsson. Trampar förbi Nilsson. Mål! I mål! 4-3! Kaptenen avgör! Niklas Lihagen! Vita Hästen vänder 0-3 till 3-3 och avgör i sudden death. Allting går Vita Hästens väg. Det är fan osannolikt där du får vara med om. På... Åh, herregud. Ja, jag hittar vägar att vinna hela tiden. Ja, det är helt sjukt. Och stolen håller ändå. Tydligen. Ja, ja. Han åkte bort en bit idag idag. Ja, ja nej, men... Tingsryd hade det här som en liten ask. Ja. Men Vita Hästen vill annorlunda. Han vänder. Man går upp till 3-3, sen avgör man efter 3.54 i sudden death. Och Niklas, det kändes inte så efter 2,5 period.
Det är det två och en halv period. Som vi satt och sa, spelmässigt så var man väl det bättre laget, men Tingsryd var ju liksom... De hade ju alltid sin egen hand. Ja. Den är runt. Bra där Tegel. Gardell är stannar pucken, 40 sekunder kvar. Gardell till Tegel, får tillbaka den här. Näström. Under över, skott i mål! 1-0, det är Henrik Tegel! Jajamän, pucken studsar lite grann här. Tegel är sist på den. Skickar in den bakom Martin Pettersson och 1-0 till i fältet. Powerplay! Smakstart för hemmalaget, mindre kul för bortalaget givetvis. Magnusson på nytt, vänder bort Pankelius. Här har läget för Lindqvist Hansen. Mål! Är Nordfeldt som slår in returen? Jajamän, Brage tappar pucken där och framstormen Nordfeldt kan bara sätta till klubblaget och vispa in en 1-1, 8-0-2 spelat. Ja, det är fin individuell prestation av Alexander Lindqvist Hansen där som vänder bort sin gubbe och sen får till ett avslut. Och då kommer Nordfeldt där och trycker in returen. Ja, en bra sekvens av Kalle Groneby i sin helhet. Pettersson bakom egen kasse, spelar fel. Niklas Lihagen. Han blir lite överrumplad när han tar hand om pucken där. Ja. Tegel vinner tillbaka den bakom kassen. Söker alternativ. Hittar upp här till Maturskin som skjuter. I mål! Kanonen från Maxim Maturskin! Vad händer med höstlöven? Maxim Maturskin lossar stora kanonen. Jösses! Vi har 2-1 till Vita Hästen efter 14-12 spelat. Det där var ett ganska vackert mål faktiskt. Verkligen. Det är inleds ju lite av att Pettersson dräller bakom ingen kasse. Ja, hela Griff dräller lite grann i defensiven och smack. Ganska bra med trafik framför Martin Pettersson också. Här har Ottosson uppbackats av Jack. Tacklas där, Ottosson, han gör det bra. Erkers är rundan, här borta finns bara Stelbo. Ja, nu räknar in och komma in i position här. Stelbo lägger den på mål. Brage styr ut returen. Vänta över den. Bra läge, stått i stolpen. Brage blockerar returen. Det är William Wallén som sitter i utvisningsbåset för hemmalaget. Robin Nilsson hittar fram här. Fint pass söder, vidare och mål. Mycket vackert. Svårare än så ska det inte vara. Sebastian Magnusson är det som gör 2-2 för Kallinge-Ronneby i powerplay. Ja, fint spelat där. Man kom och fyllde på och hjälpte till. Riktigt bra flygande anfall, eller söder får pucken och lämna vidare till Magnusson som har öppen kasse i stort sett och Brage har inte en chans i sidled. Nej, han hinner inte över där riktigt. Gardell tar andra pucken själv istället. Trampar in så hon skjuter där, tätt utanför returen. Mål! 3-2 Gustav Gardell gör det på egen hand och vi testar på ledning återigen. 3-38 spelat. Gustav Gardell får. Känns lite som att Kallinge Radeby var lite på hälarna där. Man avvaktar lite grann när skottet går i brexit och hinner inte markera undan. Gustav Gardell som relativt enkelt kan skicka in sin egen retur. Ja, det känns inte som att man tog Gustav Gardell på allvar där riktigt. Han får trampa på och in i sådant släpper av det skottet som visserligen har lite tur med tuxen i plexiglaset. Björklund tränar pucken. Utan. Det får Lihagen, det får fram det faktiskt. Det är friläge för Linus Näström, fri mot Pettersson, Näström dragning. I mål! 4-2 i boxen! Linus Näström! Nej, men efter en liten traskig situation i egen zon där Vita Hästen försöker rensa. Och Linus Näström får tag i pucken. Kommer fri mot Martin Pettersson i boxen. Gör han 4-2. Aj, vad tungt för Kallinge Ronneby. Världens längsta dragning med världens kortaste klubba kändes det som det där. Ja. Linus Näström. Hög press från Kallinge-Ronneby. Det löser vi testen bra. Här kommer Eriksson. Fram till Jesper Samuelsson som är fri. Jesper Samuelsson skjuter där i mål! 5-2 Jesper Samuelsson i backen. Såg ganska enkelt ut ändå. Ja. Vi testar spela ner pucken. Krypset är... Krif sätter hög press och sen överbelastar man på ena kanten på Marcus Eriksson med två man.
Då blir det att han vänder över på Jesper Samuelsson som kommer i ett halvt friläge och hänger dit en backhand ganska distinkt. Trampar över röd. Skjuter där. Torsten så klar. Returen. Ja, han hade ingen aning om var han hade den pucken. Den rann ut mitt i slottet och han tittar bakåt. Björklund vinner inte den duellen. Nu kommer Olsson. Oj, vilket mål. Olsson! 5-3, som en blixt från klara himmel. Han hänger emellan två vita SS-spelare och på första stolpen där Axel Brage inte ser någonting. Han hade ingen aning om den där, vilken placering. Verkligen. Otroligt fint mål av Daniel Olsson där. Bra prestation hela vägen. Ett viktigt mål. Mycket. Fusken till Samuelsson. Lågt tempo. Eriksson. Mankilus finns framför mål. Eriksson mot Samuelsson. Tänk för styrning. Norin. Vidare mot Samuelsson. Som går omkull. Bankelius här, försökte fram pucken till Eriksson. Eriksson behåller pucken. 50 sekunder kvar av utvisningen. Får inte till några farliga lägen här riktigt. Man vänder och vrider ut i sargkanterna mest. Nej. Eriksson här då. Maturskin skjuter där. Mål! Maturskin på nytt 6-3. Samma hörn. Likadant skott. Han repriserar sitt tidigare mål där. Ripa in. Powerplay. En av 19 spelat för nummer 3. Tar Vita Hästen ledningen ner 6-3. Ny målvakt, samma kryss. Ja. Ja, det var ju nog, det var inte den starten av perioden som Kallinge-Ronneby hoppades på. Kallinge-Ronneby börjar om. Tio sekunder. Björklund med pucken. Rensar. Viktiga sekunder nu. 5 sekunder kvar. 4, 3, 2, 1. Niklas, det är nära. Väldigt nära. Vita Hästen besegrar Kallinge-Ronneby IF med 6-3. Efter en fartfylld andra period. Ja, det måste man säga. Man tog tag i det i andra perioden. Fick med sig de här viktiga psykologiska målen något tydligt emellanåt. Tredje perioden vill man ju givetvis stänga till och gör det ganska bra. Jakobs spelar på start. Ja, då går man runt på sju backar troligtvis. Jakobs spelar just nu med Kristoffer Björklund. Det är väl anledningen är att matchen är en ren formalitet. Ja, Näström försökte hitta fram till Gardell. Spelar alltså Gardell med Tegel, Näström eller... Ser det ganska avslappnat ut i hemmaläget. Ja, Ökvist går omkull där efter tackling av Jakob som missar pucken. Här kommer skott med mål. 1-0. En minut, 7 sekunder spelat. Piteå gör 1-0. Johannes Thornberg. Vem annars? Han har varit otroligt viktig för Piteå den här säsongen. Han har stått för en hel del poäng. Nu får han inleda en bortamatch mot Vita Hästen och göra 1-0 efter 1 minut och 7 sekunder. Lite taffligt försvarsspel där, va? Ja. Som kommer att teka för Vita Hästen. Förlorade en tekning mot Olofsson. Han vann faktiskt tekningen men han träffade Peter Lyth. Så att den studsar tillbaka till Olofsson. Ja. Här har Eriksson. Bankelius hänger på. Bankelius får pucken här. Henrik Bankelius skjuter ett mål. 1-1. Henrik Bankelius. Efter ett. Mackepass. Ja, vadå. 13 sekunder in. Ja, strålande anfall. Det behöver inte gå. Ta mycket längre tid än så. Och ska visa att det är 1500 personer missar det där målet. Ja, det är garanterat. Och Marcus Eriksson gör poäng nummer 18 i kvalserien. Han är het. Ja. Bankelius alltså hemmalagets första målskytt den här aftonen. Fint spel där han... Marcus bara spelar fram Bankelius som är helt ren där på högerkanten. Ja. Med pucken en stund. Wallén ensam och två Piteå-spelare lyckas faktiskt vinna duellen. Två gånger. Ja, Torstensson då. Sökte Björklund. Så vänder det åt andra hållet. Bra läge här, Lundberg skjuter i mål. Oj! Pang bara, Thornberg igen.
otacksam uppgift för Daniel Sperle. Ja, det har varit en tung press från hemmalaget mot Piteå Kassel, men Johannes Thornberg får ett läge, skjuter och Sperle har inte en chans på den här. Bara nyper till. Pang, säger det. Var det Thornberg eller var det fel? Jag vet inte, jag är osäker. Lägger pucken på mål, men där är det stängt av Björklunds benskydd. Gardell istället. Långt pass. Ja, den var synlig tidigt. Björklund tar med sig pucken. Lämnar för Tegel. Tegel till Gardell i mål. 2-2, Gustav Gardell. William Wallén är det. William Wallén som äntligen får sätta den här pucken. Gardell har åkt och bytt och in kommer William Wallén. Ja. Ja, det är vackert mål. Fint framspelat av Tegel. Väl uppfattat, och vi har helt lika 2-2 i Hinterlundshallen efter 11-0-3. Period nummer 2. Ja, ska man se det som så var det. Det var många övergångar där sista dagen på transferfönstret. Ja. Det gjordes en miljard övergångar kändes det som. Men det är bara en som har slagit väl ut. Ja, Tegel har gjort det riktigt bra faktiskt. Alldeles strax slut. Samuelsson till Eriksson, skjuter utanför i runden. Kan Norin behålla den pucken? Det kan han inte, lite slut. Piteå är alltså fyra spelare på banan. Björklund mot Näström. Gör det själv, Linus Näström hittar in i mål till Gustav Gardell. Vem annars? Avancemangsskytten Gustav Gardell gör 3-2 för testen. 1.39 in i den tredje perioden. Fint framspelare där. Av Linus Näström. Hjärtat. Ja, till slut orkade inte Peter stå emot, men alltså, som ni hörde, det var ju först en 5-minutsutvisning och ett matchstraff för Spearing. Och sen även en crosschecking-utvisning där i slutet på andra perioden. Man klarade av den här 2 minuterna, men sen när det återstod 1.34 av 5-minutsutvisningen så tvingas man att... Det var inte så där det skulle bli. Här kommer Matuske. Ska han sätta en puck nu då? Han spelar Eriksson istället. Eriksson till Matuske. Till Norin. Så skjuter där. Styrman klarar returen. Mål! Marcus Eriksson! Vem annars? Vem annars? Gigant är han. Han är en gigant! Fan vad jag gillar Marcus Eriksson. Jaha. Vem är det som spårar ur idag då? Det är väl dags då. Det var väl min tur kanske. Nej. Och i dagens episod av Gamla män som spårar ur. Tack Niklas. Ja, det börjar bringa lite sans till det här. Ja, för att bringa lite sans till det här. Erik Norin skjuter, Marcus Eriksson tar ner pucken på volley och slänger dit returen. Säsong. Vi får väl räkna på det under sommaren och titta och researcha. Wallén, fortsatt powerplay, hittar fram till Torstensson. Erkerts vill spela Jakobs, Jakobs spelar powerplay. Torstensson istället till Wallén, så skjuter mål! 5-2, William Wallén. Mål nummer 2, William Wallén, äntligen får han kliva fram. Ja, vilket spel av Erkerts, Torstensson och Wallén. Vackert. 7 minuter spelat. 5-2. Powerplay. Jakobs är jublande glad. Ja. Jag tror inte att vi kommer gå igenom resten av 13 minuter som är kvar av den tredje perioden utan att vi testar och åker på en 2-minutsutvisning. Det ser jag så snabbt. Nej, det ligger lite... Andra sidan, man har verkligen spelat på rätt sida om lagens ramar idag. Ja, idag har man hållit sig disciplinerade. Det är inga hakningar, det är inga trippningar. Här kommer Gardell på nytt. Tegel driver på mål. Få pucken där. I mål! Mål! 6-2, Henrik Tegel! Och proppen ur. Allt går in. Stämmer. Ett detroniserat. Piteå kapitulerar. Publiken står upp, hoppar, sjunger. En röd Himmelstalundshall. Alla har fått en varsin t-shirt att ta på sig. Klassiska scener från Himmelstalundshallen ikväll. Njut av stunden. Den är er.
skjuta då. Tegel är där och stressar. Tegel som har varit en boxplay-gigant sen han anslöt från Skövde. Fastnar Pete ut i sargen. Oj, öppet läge här. Håller man inne skottet här istället. Högberg skott för styrning. Här. Mål! Olofsson är det som sätter 6-3 i powerplay. Reducering. Powerplay. 20 sekunder kvar på Selins utvisning. Reducerar Piteå till 6-3. Efter att Sperle förgäves har försökt få tag i den där pucken. Ja. Ja. Vi chippar efter andan båda två där. Får nog det lugna ner sig. Ja. Jakob pucken här. Pass till Näström. Näström har med sig Tegel. Spelar just Tegel, driver på kassen. Tegel uppfattas av två Peter-spelare. Erkers lägger pucken mål. Styrning av Gardell. En smart styrning där. Ja. Näström då. Här till Tegel, till Gardell. Och mål! Gustav Gardell, 7-3. Där fick du dina 10 mål. Ja. Och Gustav Gardell kliver fram stort i slutet på kvalserien. Ja, men Ja. Som sagt, han har varit i den här klubben i 5 säsonger nu. 16 minuter, 21 sekunder, period nummer 3. Gustav Gardell knackar in 7-3. Och i Himmelstadshallen är det fest. Puckarna har gått som på en röd tråd. En röd tråd. En röd tråd, ju. Mellan Näström, Tegel och Gardell.
Ja, då står jag här efter matchen mot Piteå. 7-3 på tavlan. Allsvenskan var klart sedan innan. Ja, gratulerar Macke. Ja, tack så mycket. 19 poäng kvar serien, poängrekord. 87 eller 88 totalt under säsongen. Känns ganska bra, va? Ja, det gör det. Vi gick upp. Det är det som räknas. Ja, du sa innan säsongen, eller när det blev klart att du hade skrivit på att du är här för att ta upp moderföreningen Vita Hästen till Allsvenskan. Du lyckades på första säsongen. Bra jobbat! Ja, tack. Det måste man säga att det var äntligen för en gångs skull. Tiden i Västerås, lärde dig den någonting? Ja, det är klart att det gjorde det. Det är lite annorlunda hockey i Allsvenskan, det var ettan, va? Så man måste vara noggrann och mer mentalt förberedd och mer mentalt med under matchen hela tiden. Det går inte att slappna av på samma sätt. Nej. Det går inte att slappna av på samma sätt som det kanske går här Grästorp hemma en torsdag i november. Utan det gäller att fokusera hela tiden, annars kör du ett små misstag och då straffar det så mycket hårdare Allsvenskan än vad det gör här. Så det var väl en av de bästa sakerna som jag lärde mig där uppe. Vi spelar lite mer defensivt, så defensivt har man ju lärt sig att det måste man spela med lite bättre. Så det är klart att det är med. Men som sagt, som hel hockeyspelare så blir man ju bättre om man möter bättre motstånd. Men just de få, de är väl de största sakerna. Men allting ihop blir ju en bättre spelare. Ja, tack så bra Marcus. Säg lycka till. Du kommer ju vara kvar i Vita Hästen, det vet vi om. Ja. Så är det. Så är det. Ja. Tack Marcus. Tack. Ja, då står jag här med den lilla backen Morgan Hassel som ni ser har en skridsko på sig. Grattis Morgan. Ja, stort tack. Stort tack. Var det här du visste innan eller när du skrev på för Vita Hästen att ni skulle stå här idag? Nej, alltså det är svårt att förstå hur stort det är. Alltså, jag har alltid hoppats och drömt om det här och därför gick det Hästen. Det var egentligen den enda klubben jag kunde tänka mig att gå till liksom, som hade ambitionen att ta sig upp och verkligen satsa för det. Så, visst har jag alltid trott att det varit möjligt, men det är liksom först nu på slutet som man verkligen fattar hur stort det här är. Det är helt sjukt. Ja, det är bara att se oss omkring lite grann. Alla har väntat på det här i 18 år, Hassel. Ja, jag vet, det är sjukt. Det kommer fram folk och gråter liksom, som har gått på hockey sen liksom 1967. Och det, så liksom, vuxna karlar som kommer fram och gråter och då får man lite perspektiv på grejerna. Liksom. Det är helt sjukt. Blir det något firande ikväll? Ja, det blir en god jävla skiva ikväll. Jag hoppas alla jävlar är med och kör ikväll. Alltså. Tack så bra Morgan. Lycka till och gratulerar. Tack själva. Tack själva grabbar. Tack. Axel Brage, inlånad från Malmö i slutet av säsongen. Hade skapligt betydande del av den här framgången, eller vad säger du själv? Det har funkat bra för mig, men samtidigt så är det en lagsport. Så även när jag släpper in 5 mål tror jag hemma, då gör vi 7-8 stycken istället. Så att det har varit en bra vår, det har det varit. Lite blygsam tycker jag ändå. Du vinner målvaktsligan i kvalserien. Det säger väl en hel del ändå, trots allt. Ja, men det är ett bra försvarsspel också. Så att som man säger, det är tråkigt. Men det är en lagsport allting. Och gör inte utspelarna sitt jobb, då är det svårt för mig. Jag ska säga grattis. Tack ska du ha och lycka till. Tack så mycket. Viktor Torstensson, gratulerar. Tack. Fantastiskt. Sportfrågan, hur känns det? Du sa det nu på i och för sig. Nej, men jag kom hit för ett mål och var för att komma upp i Allsvenskan och få uppleva allt det här. Helt fantastiskt är det. Under flertalet år, ganska utbuad här i Himmelstalundshallen, men nu är en hyllad hjälte. Ja, det är skönt det. Jag har ju K-sektionerna uppe på platset. Det är ditt gäng? Det är mina gubbar. Hör du, vad händer ikväll? Nej, det är full rulle. Så att det blir fantastiskt roligt. Så att, ja. Och få med sig alla flickvänner och allting och köra på bara. Stort grattis Torsten och lycka till. Tack så bra. Jävla torr i käften. Ja, det är okej. Marcus Gunnarsson, gratulerar. Tack så mycket. Omklädd sista matchen, hur kändes det? Det är ju ända sedan jag fick smällen så hade jag hoppats att vi skulle vara klara och kunde få byta om sista matchen och bara sitta och suga in allt. Och det är helt sjukt där. Tror du Norrköping har väntat på det här ett tag? Det känns så. Det kommer nog bli ett jäkla kalas ikväll.
Det låter alldeles strålande. Vi säger tack så jättemycket, grattis och lycka till. Tack ska du ha, tack ska du ha. Nummer 22, Peter Nylander, grattis. Tack, tack. Ja, det är helt underbart. Det går inte att beskriva. De här fansen är helt otroligt. Andra säsongen i Vita Hästen. Den här gången gick ni upp. Varför då? Nej, men vi fick ihop laget och spetsen funkar bra. Jag tycker alla liksom har bidragit och tror att det är det hela laget. Liksom kom samman och studsade rätt för oss och jobbade hårt. Skönt att höra. Jag säger tack så mycket, Peter. Grattis och lycka till. Tack, tack. Ja, Fredrik, 7-3 på tavlan. Allsvenskan är ett faktum och ja, vi har ju pratat tidigare, men ja, grattis. Tack, tack. Det är skönt. Det kommer väl ta ett tag att få det här att sjunka in helt och hållet. Men vilken fantastisk avslutning vi har med alla fans som kommer ner från läktaren och alla hyllningar. Ja, det är helt otroligt. Och, ja, Norrköping är så jäkla värda det här. Så, och det känns som alla liksom bara super in det också och njuter av stunden och alla är glada. Det har varit liksom den här stämningen hela dagen i hallen. Alla har bara kramat varandra och tagit i hand och gratulerat. Och alla är en del av det här. Liksom, så, ja, det känns underbart. Det låter strålande. Jag säger tack, grattis och lycka till. Tack för det. Ja, en av de största supporterna här, Klebeck, Kleva, även kallad. Grattis! Ja, tack, tack. Fy fan, det är underbart det här. Nästan mållös, men beskriv känslan jävligt snabbt. Jag säger som efter Ljungby, det känns som man har förlösts alltså, med en massa bröder och syster. Man bara kliver ur fosterhinnan och bara, yes, vi är hemma! Fy fan, så skönt det alltså. Ja, vilken kväll vi blir bjudna på här, 7-3. Ja, det såg lite svajigt ut i början. Hela publikhavet verkar lite svajigt, men som sen kommer Ulla. Det är så jävla underbart. Nu är vi där. Nu kör vi ända in i kaklet, eller hur? Underbart. Tack. Per Hånberg, tränare. Ett stort tack, Pelle. Ja, det är... Ja, tack. Jag ska säga. Ja, varsågod, eller jag vet inte, men... Nej, men det här är jättehärligt. Fantastiskt. Vilken resa vi har bjudit på den här säsongen. Det har varit toppar, dalar, men till syvende och sist så står vi ändå här med båda fötterna i Allsvenskan. Starkt. Ja, nej, men det är väl så det är att framgång kommer inte bara liksom hux flux, utan jag tror att det var väldigt viktigt för oss att få de här motgångarna lite grann där vi har liksom fått backa bandet, gå tillbaka till ruta ett igen och börjat om och samsat, och vi har suttit ner i gruppen och jobbat väldigt bra med laget, och det som inte har funkat, och då har vi börjat om och så har vi varit förberedda på att man klarar av att förlora någon gång. Man gör det på ett bra sätt, och utgång ifrån det har ju liksom blivit att vi har varit rustade inför allettan och playoff och kvalserien, att vi har blivit starka av det mot små motgångar som ändå var under hösten, och till slut fick vi ihop ett lag som fungerade tillsammans, och det är väl det viktigaste. Det är otroligt mycket kärlek i Himmelstadshallen ikväll. Ja, nästan 4 000 som i princip är nere på isen också och hyllar alla verkligen. 18 års väntan över. Nu är vi där. Som sagt, stort tack, Pelle. Ja. Du och ditt lag har gett oss den här presenten. Gett Norrköping presenten. Mm. Det betyder väldigt mycket för staden. Jag vet inte mer vad jag ska säga. Det har varit underbart att få följa i den här säsongen. Ja. Det måste man säga. Vi har ju suttit sidan av och följt på ganska nära håll ändå. Men det är fantastiskt. Stort tack, Pelle. Ja, men jag är ju tacksam också att jag fick vara med om det här. Och att jag fick förtroendet och än en gång försöka få upp hästen. Och tillsammans med alla inblandade ledare, spelare, styrelsen och alla fansen och även media, tycker jag. Tillsammans har vi burit det allihopa, så det är inte en person eller några, utan det är alla tillsammans som har burit upp det här, och det är en seger för staden, en seger för hockeyn, och Norrköping är åter på hockeykartan ordentligt. Och jag hoppas publiken fortsätter komma och stödja laget, och oavsett nu vad som händer så det är bara önska Vita Hästen lycka till i fortsättningen. Tack så mycket, Pelle. Nu njuter vi av den här kvällen och kör hela vägen in i kaklet. Absolut. Tack så bra. Tack. Ja, det är den 5 april 2014. Vita Hästen har varit klara för Allsvenskan sen senaste matchen. Avslutat på hemmaplan med att vinna mot Piteå med 7-3. Fantastiskt. Alla har varit på isen. Vi har intervjuat massa spelare.
våran säsong är slut, våra sändningar är slut. Jag vill bara säga tack till alla som har tittat, alla som har gett oss beröm. Tack till Jörgen som har skött tekniken, till Andreas som har producerat, min kollega Niklas som har kommenterat och Benny som har styrt kameran. Fantastisk kväll i Norrköping. Det här är Norrköping värda. Tack ska ni ha. Adjö.